hälsar allihopa. Idag tänkte jag göra en sån här, visa lite grejer vad jag har här ute i hallen. Men om ni såg mina två vloggar, vlogg 1 och vlogg 2, jag lagde inte ut vlogg 3 för att det var bara när jag åt glass, visade vad jag köpte. Jag sa till er att jag skulle, alltså, till roliga avdelningen i del 2, för att jag kollade bara på kakel, men batteriet tog slut, så jag kunde inte, men ja, jag vill bara säga det här. Och så jag tänkte bara visa lite här. Så här, vad jag liksom har här. Den första jag har här, det är en så här, en kopp som jag köpte på H&M för 6, alltså 70 kronor. Alltså det står mermassing. Pappa sa att det inte betyder någonting. Jag dricker i den Fanta. Och jag kommer göra en video imorgon också när jag går till skolan. Kanske, jag vet inte. Här har jag my glasses. Jag måste ha dem på skolan. För att jag kan typ läsa. Men jag kan typ inte läsa utan mina glasögon. Har jag en kam. Och sen här har jag en body splash. Eller en parfym, jag vet inte. Men. Och sen här har jag mitt stativ bakom. Det är ljus. Alltså jag har inte köpt mitt riktiga stativ. Så där händer det. Så jag har ljus. Här bakom. Sen har jag min mini plånbok som är jättegullig. Alltså det är typ samma att man får. Och så där finns det. Och sen här har jag en massa så två kort. Ett bibelkort och ett beerskort. Jag är med i klubben i Beers. I en beersklubb. Och sen här har jag inga pengar. Den här använder jag typ inte. Men jag använder mest den här som är jättesnygg. Så här använder jag hjärtan och man öppnar den här så. Och sen det enda jag har det är Tivoli-kort. Men jag bara fyller på pengar när jag ska gå på Tivoli. Men jag har pengar men jag typ inte använder. Alltså, vi får se om jag har några. För jag har typ använt upp alla. Så det är tomt här. Utom kortet såklart. Och sen här har jag en en burk som jag samlar in pengar som ja. Men alltså det är inte ut några pengar. Bara. Då om jag bara hade någonting. Och peta in dem. Det får jag göra sen. Och sen har vi mammas lilla necessär. Den är jättekunnig. Och nu går vi över till de viktiga sakerna. Här har jag en kräm, en vaselinkräm som kräm som jag har på kvällen liksom så här huden in mig. Och sen här har jag en vad heter det? Jag och mamma använder den när det är sol ute för jag bränner mig inte lätt men alltså jag får massa prickar på huden. Och här har jag min ögonskugga. För att det var en tjej. Hon trodde jag var 13 år och började använda smink. Så hon gav mig den här. Eller gav mig den här. Det är typ en palett. Men det finns en sån här pincett också. Men det ligger i mitt rum. Jag har mer smink i mitt rum. Och sen här har vi mörklila, ljusgrön, turkos. Där då. Turkos, svart och blått. Sen har jag en klocka här som går alldeles fel för jag har inte satt den på sommartid. Men ja, den är vit och snygg. Som jag köpte på Kira Company. Och här har vi en kam som jag fick på flygplanet. När jag åkte i Thailand. Sen har vi ett godispapper som heter Rox. Och här har vi en, det här är min. Alltså det är så här en rorsborste som jag använder när jag går på fester. Och sen är bara tofsar och hårnålar och sånt. Idag ska jag faktiskt göra fyrsfläta. Det är när jag gör en fläta där. En fläta där. Det ska tydligen räcka till hela mitt
får. Så det var det med den. Och här har jag puder. Och i den här har jag näsduk. En olejkräm som jag brukar använda ibland. Ett läppstift. Ett till läppstift. Alltså det är konstigt. En läppstift till. Ett dominopjäs. En Hello Kitty-clips. Alla de här sakerna har jag köpt. Den här fick jag faktiskt. Lite sudd. Och sen har jag ett läppstift där. Och på andra sidan ett läppstift där. Och sen har jag nyckelring, örhängen och sås. Jag vet inte, helt knäpp. Ja, så det var den. Och nu till den här pyttelilla skålen. Eyeliner. Jag använder inte det. Eyeliner. En clips för håret. Bubb i örhängen. Så. Och sen här vid lådorna. Alltså den här videon har gått jättemånga minuter. Den här fick jag av en kille. Han trodde jag tyckte om sådana, men not big no. Och sen här i de här lådorna. De lådorna. Jag har byxor på mig, jag har hårt. Vi börjar med första lådan. Där har jag, jag vill bara dricka lite. Här har jag en väska som jag fick av min kompis, eller mammas kompis. Så. Hon ser ut som en katt och sen så. Sen är jag en big violetta fan. Jag köpte den här. Men då vi ska se här vad de heter. Drigo. Alltså det finns namn på alla dina violetta tidningen. Jag är jättestort fan av dem. Nej, det är inte det. Alltså var kommer det? Det är det någonstans. Alltså det finns en sida som man kan se alla namn. Alltså, jag ska kolla igenom igen. Ja, här. Där. Jag ska läsa upp dem. Violetta, Diego, Francesca, Ludmila, Leon, Nati, Camilla, Lara, Maxi, Andres, Marco, Angie, Jedi, Jack. Ja, men ni också får läsa här också. Ja. De här violetta tidningar finns överallt tydligen. Och här fick jag min kusin, hon trodde att jag var en liten baby, så jag fick de här. Pappa! Och sen här ett par cute öron. Aha. De här örona köpte jag på H&M, jag skulle gå på en fest. Sen köpte jag de här hårorna typ, men vi kan gå på. Ja, de här, haha. Och sen har jag en mimipåse som jag fick. Jo. Ja. Och det fanns i den där första då. Så. Och sen här i den andra har vi bara en påse. Och sen i den här har
bara en kapp. Men det var för min video. Så hörs vi. Hej då!